Ah, me come here. Yeah, for fun. Oh my god, panic, yo. Oh. Yes! I'm down, dead, Mike. Cool. Jajamän! Åh, jag är 16 pilar! Men dö! Ninja! Jag säger mig att med. Irwe, har du knivat någon idag? Nu jävlar! Men kom hit! Nej! Kom hit! Jävlar! Och en hit. Nu gör vi. Och en till. Kom, kamma. Ninja! Dan-da-da-dan-dan. Oj. Pressa dem. Men hallå, ska du hjälpa mig då? Ska du bara testa rast med en liten bajskar, och sen ska du få lite kniv, nej! La la la, la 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 la. Men fan vad han laggar! Oh my god! Come hit! Oh! Woohoo!